också, att det är kreativt, lite nytänk i företagande också. Sen är det ju massor av saker som hör till företagande som egentligen känns att det bromsar en. Herregud, jag måste få göra det här, varför sitter jag här nu med bokföringen? Eller? Men ja, det är nytt i skola och jag tror att det går inte att säga att man måste hitta en entreprenör. Du kan ha en entreprenörskap i dig för du har drivet. Och ibland kan det verkligen behövas att ta in någon som kan hjälpa till, som redan har gjort resan, ja, eller så. Så att, för, ja, nej, men jag har inte direkt råd. Jag tror att det är individuellt i varje specifika fall. Så där, som man... Linda, håller du med? Ja, jag kan instämma. Ni som har förråd när ni gör mitt tacktal. Jag tror en punkt med det var att man får uppfinna priset, men kreativitet i det vi har gjort, det är kanske alltså 1% att komma på idén och 3% att utveckla produkten. Sen är det 96% att genomföra affären. Hur kan vi hitta kunder, hur kan vi hitta samarbete så att vi kan få ut den? Det slutar ju inte när produkten ligger i lådan. Så det är precis det, det krävs för hela bredden. Och sen tänker jag, jag vet inte, definitionsmässigt finns det säkert jättebra definition på uppfinnare och entreprenörer och företagare. I min värld så är företagardelen då att även tänka ekonomi, ha min kund som betalar, funkar logistik, tullar, allt andra. Och jag tror att det finns ett behov, jag vet inte hur man skulle lösa det, av alla de här idéerna som finns i byrålådan. Säg att 10% av dem är riktiga guldidéer, men man har inte rätt kontakter eller kunskap för att genomföra det. Tänk om vi hade kunnat matcha ihop det med någon som sitter och jag vill göra något, men jag har inte idén. Om vi hade kunnat liksom på något sätt, det är svårt att servera en idé som man brinner för och bara sådär ut på marknaden. Man säger, vem vill ta den här och springa med den? Men om vi hade kunnat få till matcha ihop drivna företagare med uppfinningsrika människor, så tror jag vi hade hittat guldkorn. Lala, där kom den. Jag bara tänkte just den här balansen, och speciellt i början när man är kär i sin grej, oavsett om det har blivit ett företag man håller på med. Och, man behöver ju nätverk runt omkring sig som stöttar, och det är ju hur viktigt som helst. Och sen hitta den här balansen mellan försäljning och produktutveckling och allt annat man ska göra i företag, ta in någon annan som gör en del. Och det är det som är det svåra innan man har fått ruljans i verksamheten så man kan betala någon annan. Det är inte lätt att få ihop den ekvationen, det måste ju vara bland det svåraste, föreställer jag mig då, jag har hört många företag och berättelser. Ja, nu kommer vi in på avdelningen ord på vägen, men vi ska vänta lite grann med ord på vägen till dagens pristagare. Jag tänkte att Petra, och det här har ni inte fått förbereda, men Petra, Linda och Åsa, olika roller. I Gunillas fall så håller du på med en nationell strategi för... Och mycket annat. Och mycket annat, absolut. Men om vi säger så här, i Gunillas arbete så... Gunilla är en fantastisk offentlig tjänsteman som befinner sig i ständig dialog med dina avnämare och intressenter, får jag säga. Det vet jag från att ha sett det från ett annat håll. Nu har ni chansen att göra ett inspel, alla tre, till Gunilla, den nationella strategin, de andra verksamheterna. Ett kort medskick till Gunilla, och sen så ska ni få skicka vidare era reflektioner till dagens pristagare. För att ni ska få lite andrum så kan jag konstatera att när jag då som tidigare offentlig tjänsteman som också försökte ha örat mot marken, att det kanske inte lyckades alls i samma utsträckning som Gunilla, men det jag talade om som... Vad ska man säga, förutsättning och som ett viktigt mål för det offentliga åtagandet. Vad offentliga aktörer inte minst kan göra när det gäller innovationsverksamhet och uppfinningsrikedom. Så är det att skapa arenor och möjligheter för de här lyckliga mötena. Som faktiskt ofta är det som möjliggör för idéer att utvecklas till någon slags koncept, till prototyp, till så småningom faktiskt en potentiellt disruptiv lösning på en världsmarknad. Där människor med olika resurser, kapital är en viktig resurs. Då tror jag får be alla att ni kontrollerar era mobiler,
sätter dem på tyst läge. Om ni inte redan har gjort det. Att skapa de här arenorna, de kan se ut på väldigt många olika sätt. Mentoringar nämnde du, jag tror att det är en sån. Jag kallar det för serendipity management. Serendipity är en sån här lyckosam slump. Vi vet, kan inte planera innovationsprocesserna fullt ut, men vi vet de kommer att påverkas av ett antal olika oförutsägbara händelser. Och där handlar det om att skapa möjligheterna för de här händelserna, för människor, kapital, kompetens att mötas. Så, då har jag hållit ett litet stand-up, inte särskilt roligt, men dock delat mina reflektioner kring detta. Och nu tänker jag, Åsa, utifrån då marknadsplattformen, örat mot marken vad det gäller kunderna, vad skulle du vilja skicka med till Gunilla? Jag vill nog säga något som inte har med kunderna att göra kanske. Alltså vi möter ganska ofta människor, tyvärr kan jag tycka. Nu ska inte jag säga vem som har gett områden och så vidare. Men som har sett gått genom de här vägarna som faktiskt finns. Och kanske har uppfinningar som jag ibland inte tycker är så himla världsomvälvande. Som jag inser inte kommer att inbringa några stora pengar. Men de har fått innovationslån, de har satt sina villor och halva liv i skuld. Men ingen, för det måste finnas mängder med människor där som har sett att det här är faktiskt ingenting att satsa pengar på. Och de har nog något vanligt förhållandevis enkelt jobb. De kommer att hålla på hela livet. För de har satsat hur mycket som helst på en sak som faktiskt inte var så himla stor och faktiskt inte kommer att ge dem de inkomsterna som de tror. De måste faktiskt sätta stopp för en del. Det är inte så att man ska elda på alla. Man ska elda på de som har bra saker. Och de som har, de här som inte är fullt så bra, kanske har andra idéer också. Det kanske inte är personerna, de kanske har fler idéer. Men de kanske ska släppa de där första som inte var, och de måste få det rådet från någon. Någon måste våga säga det. Jag bara tänker att det här coachande förhållningssättet som behöver finnas i rådgivningen. Jag tror det är olika kompetens i att ha ett sådant förhållningssätt i vårt rådgivningssystem, helt kort. Petra? Ja, alltså Tillväxtverket, ja, vad ska jag säga till dig? Det finns ju någonting som jag tror vi alla som jobbar med uppfinningar och innovationer, hur svårt det är med finansiering, hur svårt det är när man inte tillhör forskarvärlden. Hur många har det? Vi har 5-6% av de uppfinningar som kommer ur forskarvärlden som är stöd, som har mycket lättare att få finansiering för sina projekt, kommer ut egentligen på marknaden. Resten är ju faktiskt fria, vi människor bakom uppfinningarna. Och hur får en människa stöd och hur kan man hantera det där att man måste komma med 50% själv samtidigt? Ja, men hur lätt är det? Jag skulle behöva 2 miljoner för att undersöka marknaden i Etiopien, Kenya, Uganda för att göra den här satsningen på gummelsindustrin. Hur skulle jag göra det? Jag har inte de 2 miljonerna där som väntar. Medan om jag hade varit på högskolan så hade jag ju en annan partner till. Då var vi plötsligt 3 som sökte medel eller hade den möjligheten. Så att det är ju hinder som gör det. Det låter bra, men det tar himla lång tid. Och så då gör jag det själv istället och så går man på. För annars får jag ju vänta kanske ett år att få besked om det här genomförs. Så att de här hjälpen som finns, de måste göras på något vis mer tillgängligt. För bra idéer och för genomtänkta lösningar. Men att de ändå finns ett sätt att titta på dem, inte så generaliserat så, utan kanske värdera det som kommer in. Och, för det är ju nytänk, man måste ju tänka nytt då också. Hur kan vi bemöta den här lösningen? Ja. Jag tänker på det Gunilla sa, coachande förhållningssätt. Och slutligen Linda. Jag är faktiskt inne på lite samma sak. Vinklingen, grundforskning, kommersialiseringsdelen av forskningspengar. Vi lägger väldigt, väldigt mycket pengar i Sverige på grundforskning. Och det är jättebra, vi behöver den. Men det är mycket som aldrig blir en produkt. Det är, om vi hade lagt lite mer på att faktiskt ta de här teknikerna, materialen, vad det är som kommer fram, att faktiskt se till att göra något säljbart av det. För jag har snackat med väldigt mycket folk där de har kanske kommit på något väldigt bra.
och sen finns det ingen finansiering för nästa steg att få ut det, och då kommer det ofta utländska intressen och köper det. Och det tycker jag är lite synd på våra svenska skattepengar, att vi skulle se till att vi får arbetstillfällen, inkomster och skatter, hela den delen med, inte bara betala för forskningen. Då tar vi till oss detta. Och vi andra, ni kommer senare idag att få fundera över vad just du gör för att hjälpa fler personer. För jag skulle med ledning av det du Åsa sa, kvinnor och män, ingen skillnad. Med ledning av det Sofia var inne på, från kvinnors innovationer till kanske allas innovationer. Att det blir så naturligt att även vi kvinnor är uppfinningsrika och framgångsrika innovatörer, så att vi inte behöver särskilja detta längre. Men fram tills den dagen så har vi nu en mängd goda idéer. Och nu så ska vi snart gå in i nästa del av den här prisutdelningen. Då vi från att ha haft ett väldigt generellt och brett perspektiv på kvinnors uppfinnande sätter fokus på en väldigt speciell kvinna. Och som ett första steg in i den här delen så vill jag be panelen nu kort ett ord på vägen till dagens pristagare. Petra får först ut. Ett ord på vägen. Jag fortsätter ditt passionerade jobb, för att det är både du och det du har åstadkommit som är stort. Så att all lycka till, men glöden måste få komma vidare med dig. Gunilla. Och Marit, jag vill gratulera henne en gång. Jag tycker det är en fantastisk uppfinning. Och det jag tänker är att ha folk runt omkring dig som supportar dig alla de här upp- och nedgångarna, så att du kan vara uthållig i de här kurvorna som du kommer att möta. Och håll koll på ekonomin, kan man säga. Linda. Jag tycker att nappa på alla mediemöjligheter som kommer. För fler som vet om din produkt, desto större chans att den verkligen flyger. Och sen tänkte jag på, det var något som Gunilla var inne på. Vad sa du? Balans. Nej, skit i den. Ja, det får man ju göra faktiskt i perioder i livet om man ska. Jo, jag har på den. Ta vara på alla kontakter du möter här och sen, för att jag har märkt att ibland träffar man en person som man tänker att ja, vi har kanske ingen nytta av varandra idag. Tre månader senare så pekar den ut en annan person, alltså som en guld, så att de här oväntade kontakterna kan vara, dyka upp där man minst anar det. Åsa, slutligen. Ibland är det viktigt att inte tänka för mycket. Kör så det riker. Fantastiskt slutord. Tack till er i panelen. Och nu gör vi så här att vi tar en kort bensträckare innan vi går in i den mer högtidliga delen av den här eftermiddagen tillsammans. Jag ber er att återkomma väldigt snart. Ni hinner